Jag vill beskriva som väldigt otrygg och osäker just nu. Ohållbar. Det är som att det är en tickande bomb ungefär. Som att när ska någonting hända? Som att det händer ingenting. Vad ska man säga? Det händer liksom ingenting som gör att trafiken ska komma ner i hastighet. Det är som att man talar med väg med ansvariga på området. Jag vill se åtgärder i att man gör mer trottoarer, mer övergångsställen. Skyltar framförallt, behöver vägbuler som får folk att börja bromsa ner. Men framförallt behöver vi synliga poliser också som visar att de är här. Någonstans måste man sätta ner foten ordentligt. Och det ska inte bli att vi själva ska behöva häxjaga varandra.